I den här uppgiften så ska jag hitta en funktion stora f som har de här två derivatorerna. Så det första jag gör är att jag tittar på sinus. Och vad är det för någonting som jag har deriverat om resultatet blir sinus? Ja, det blir cosinus. Så om jag har cosinus och deriverar det, då blir det sinus. Men det blir ju minus sinus. Så om jag har någon cosinusuttryck och som jag deriverar och får det till sinus, då måste det stå ett minustecken här framför. Sedan så måste jag ha 2x här. Men om jag tar och deriverar det här uttrycket så får jag cosinus, eller minus cosinus, det blir ju sinus. Men sen har jag en inre derivata och den inre derivatan på 2x är 2. Här så ser jag ingen multiplikations 2 och det betyder att den måste försvinna. Alltså har jag dividerat det här uttrycket med 2. Så här har jag funktionen som jag har utgått ifrån. I B-uppgiften så ser jag att jag har cosinus som ett resultat, alltså måste jag utgå ifrån sinus. Och om jag tar och deriverar sinus så får jag cosinus, så det verkar okej. Sedan så får jag 0,5x här, så det ska jag skriva 0,5x. Men om jag deriverar det här uttrycket så får jag cosinus 0,5x, men jag får också den inre derivatan här. På 0, inre derivatan av 0,5x som är 0,5. Så att det borde ha stått 0,5 här då. Men eftersom att det inte gör det så måste den försvinna. Och 0,5 det försvinner om jag här har en 2. För 2 multiplicerat med 0,5 det blir ju 1. Så här är funktionen som jag har utgått ifrån från början.